allesammans och välkomna tillbaka till en ny vlogg. Denna gången så ska ni få hänga med oss till Las Vegas. Alltså gud, jag är så taggad. Äntligen kommit fram till vårt hotellrum. Det är faktiskt helt ok. Vi bor typ på något sånt hotellliknande typ. Så att när vi först kom hit vi bara... Men det är helt ok. Jag kan visa er. Vi kan göra lite hotellroom tour om ni vill. Så typ så här ser det ut när man kommer in. Så har vi två fåtöljer, ett bord. En liten sit down area. Med så jävla packning. Sen så har vi kök som vi inte kommer använda. Sen så har vi vardagsrummen. Där har vi Julia. Så här ska vi sova, fyra stycken. Så har vi garderob och toalett. Då så, då har vi... Varför börjar jag alltid med att vagga? Då så! Då så! Allt i händerna. Ja. Ja, jag vill ganska skriva bort det också. Eller så. Hur börjar man? Sådär. Då har vi precis... Det blir gud som man börjar. Nej, men typ såhär, okej. Nu har vi precis... Mina håller och kallar. Stämt. Alltså, fan vad jag ska ha kvar det här i min vlogg sen när ni hjälper mig med YouTube. Okej, nu har vi precis fixat i ordning oss. Redo för att snart åka iväg till Caesars Palace och äta lite food på Hell's Kitchen. Alltså, gud vad det smyger för att börja här bakgrunden. Fan, jag tar bort mig. We took a chance. Välkomna till dag 2 i Las Vegas. Igår så var vi och åt på Hell's Kitchen och sen så gick vi ut till Omnia Nightclub som ni såg. Och sen så kom vi hem typ vid 2, somnade och idag har vi vaknat, ätit hotellfrukost och firat Emily med en liten tårta som ni såg i mitt förra videoklipp. Så mysigt. Och gud, jag är helt tappad. Och nu är vi på väg till The Strip och ska ta lite sightseeing-tur.
Välkomna till söndag och dag 3 i Las Vegas. Igår så gick vi ut och vi kollade på Chainsmokers som ni såg i mina tidigare klipp. Vilket var så bra, alltså de var helt sjuka. Och idag så vaknade vi 9, vi har ätit hotellfrukost och nu har vi mött upp Tove och Isabelle, lagt in våra grejer i deras bil. Och ska göra en sista sightseeing dag som ni får hänga med på. Så vi har precis stannat till på Walmart för att köpa massa snacks till bilresan. Vi har väl typ 2 timmar kvar tills hotellet där vi ska sova över natten. Så att vi tänkte att vi skulle köpa lite middag och lite snacks till resan. Okej, sista update för den här vloggen. Nu har vi precis vaknat upp i vårt hotell här i Flagstaff och kollat på att äta lite hotellfrulle eller våffla. Och jag tänkte faktiskt avsluta vloggen som ni har sett nu från Las Vegas. Och så ska jag starta en ny vlogg från Grand Canyon som kommer komma upp efter det här någon gång. Så tyckte ni om videon, för ni trycker på tummen upp. Kommentera nedanför om ni har några frågor. Så ses vi igen i min nästa video. Ni får det så himla bra. Hejdå! We'll be right back.